Jag tror att han spelar så köttigt på trummorna. Så det har ingenting med kött att göra, utan mest det här köttljudet. Så här kan det låta när det blir ett köttigt trumljud. Kan sänka saxen lite här och i gengäld putta upp den fina fiolen med gnutta. Sällan du 500 kronor med. Ja, det skulle vara ett skämt det där, men det var inte sådär super. Lite smalt kanske. Ska vi skrika lite grann?